Hej och välkomna till Andreas Reseslum. Vart har jag hamnat nu? Vilket land har jag hamnat i? Ja, vart har jag hamnat då? Vart är jag? Vi får nog gå in i den här dörren, va? Vi går in i den här dörren. Vart har vi hamnat? Vart har vi hamnat? Ja, vart är vi egentligen? Vart är vi egentligen? Det undrar jag också. Ja, vi har hamnat i Uzbekistan såklart. I Uzbekistan har vi hamnat. Och sa ju i förra videon att jag skulle avslöja vart jag skulle. Så nu är jag i ett hotell som heter Hotell Uzbekistan. Men jag tänkte faktiskt sammanfatta lite den här Annapurna-tracken och berätta vad som hände med dansken. Så vi kan börja med vad är det bästa? Jag har ni sett videosarna hittills, jag har inte redigerat klart när jag spelar in det här, men de ser man kanske dag 8 eller 9, det var då de även 6, dag 6 Apropisang. Det var väldigt bra dagar, även toppen, men det var kämpigt uppe på toppen. Det såg ni ju att man bara svårt att andas. Men den stora frågan, behöver man en guide? Och vad behöver man för kläder? Och vilken årstid gick jag på? Ja. Som sagt, om ni har sett alla videos här så gick jag ju i lågsäsong. Väldigt off-season. Jag gick i slutet av juni. Och det är en vanlig dag. Så kanske säg 200-300 vandrare per dag. Alltså per, kan säga etapp. Olika etapper, om man säger så. Om ni tänker på mina videos så gick jag ju i etapper. Så man kan säga att en kanske högsäsong så är det kanske 300 personer som går. Men nu var vi mellan vad jag, som jag hängde med, eller hängde inte med några, men som man träffade på varje dag. Vissa dagar träffade jag inte på någon, ibland träffade jag på med mig kanske 4-5 stycken. Har vi kanske. Så som sagt, från 200 till kanske 8 stycken. Så ja. Och hur var vädret? Ja, det var för mig var det ganska bra. Men går man i högsäsongen när det är till oktober, november. Då är det ju snötäckt och så ser man alla berg är snötäckta. Månen är borta, men då är det mycket kallare. Så då kommer det ju till nästa punkt. Vad behöver man ha med sig? Går man i maj, då behöver man, maj-juni, då behöver man inte ha med sig sovsäck. För då är det så pass varmt och man får ju filtar och så på de här boendena man sover på. Så man behöver egentligen inte ha med sig sovsäck. Och egentligen inte en varm jacka är ganska skönt att ha. Ju högre upp kommer, ju varmare blir det. Eller ju kallare blir det. Ja, vi kollar. Ja, som sagt. Så går man när det är monsun, i början av monsunsisen behöver man inte ha sovsäck. Men man kanske behöver ha lite regnjacka. Men ju högre upp man kommer, ju mindre regn blir det. Ja. Så, men går man i
i slut i högsången när det är, jag vet faktiskt inte hur kallt det är då, men vad jag läst på hem på lite olika vloggar och företag som tar upp en dit, då behöver man en sovsäck som är minus 15. Och det var ju aldrig, när jag gick var det aldrig under nollan. Det är, ja, det är lite vad man vill ha. Men behöver man en guide? Ja, det är en bra fråga. Jag känner att jag inte behöver en guide. Men samtidigt har jag ju lärt mig min läxa av höjd. Att man ska respektera när man kommer upp på höga höjder. Och tar det väldigt försiktigt. Det var ju också därför jag gick väldigt långsamt. Vissa dagar gick jag bara 2 timmar. Och höjdskillnaden blev ju inte så drastisk. Så jag vet inte. Jag behövde ingen guide. Visst var man lite orolig för den här höjdsjukan. Och då kommer vi till vad jag har pratat om den här dansken, att han var med om något otäckt. Ja, han dog inte. Han överlevde. Han träffade jag i Pokhara. Och han berättade hela historien. Han var med om att det var en man. Som han gick inte med honom heller, men de hade pratat och de var väl på väg åt samma håll. Och då kollapsade den här mannen på ungefär, då var de uppe på cirka 4-5 tusen meter. Och han gick ju med guide. Men då, alltså det enda som kunde hjärt- och lungräddning, det var ju dansken. Men det hjälpte ju inte. Så den mannen dog på berget, tyvärr. Och det var därför inte dansken kom och mötte upp mig på högsta punkten. Eller ja, när vi skulle ju passera ihop, tänkte vi. Men så blir det icke. Så kan det gå. Men vad kostar hela kalaset? Vad kostar hela kalaset? Jag kan säga att det här är det billigaste jag har gjort på de här, jag vet inte hur länge jag har varit ute. Jag har varit ute februari och nu är det ju början av juli. Och jag hade med mig 4000 på hela tracken. Spenderade 3 och 2 räknar ut till. Då var mat, boende, dricka. Ja, you name it. Även bussbiljetterna. Jag hade ju en bussbiljett från Pokhara till Bisingar och sånt där. Och sen den sista destinationen tillbaka till Pokhara. Det var inräknat i de här 3000 ungefär. 3200. Sen så köpte jag ju lite prylar. Köpte bland annat en fake North Face jacka. Köpte så här sovsäck. Men inte vad det kallas, alltså sidensovsäck som man ska ha för att det inte ska vara så äckligt att sova i. Ja, använda täcken och så. Det köpte jag också. Köpte höjdsjuketabletter. Köpte ett par nya byxor, de har jag på mig nu faktiskt. Watch. Fake North Face. Vad köpte jag mer? Strumpor, hikingstrumpor. Och det gick ju på kanske 700 ungefär. Så då landade ju hela kalaset på ungefär 4000 med kläder. Jag gick ju i löparskor. Då kanske en nästa fråga, behöver man ha vandringskängor? Inte om ni går på samma årstid som jag gick. Då behöver ni inte ha det, tycker jag inte. Ni behöver ha ett par skor med rejäla sulor, skulle jag säga. Ett par sköna skor. För ni kommer gå mycket, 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 mycket. Så, ja, ni behöver, ja, men sen
När det är vinterunderlag, då är det hal som bara den. Då behöver man nog ha kängor när man skulle, om ni skulle gå bestämma er för att gå i oktober, november. Då tror jag faktiskt jag skulle ta kängor. Men sen är det ju lite skillnad. Om man reser bara till Nepal för att gå den här, då har man med sig saker hemifrån. Men det behöver man inte ha, för det är väldigt billigt att köpa saker. Men skor skulle jag rekommendera att ni har med er. Att ni har gått in skorna. Det är mitt största tips. Men ja, sen är det ju när man går i högsång. Jag vet ju inte det, om man upplever att man behöver guide då. Men då får man ju lägga ut lite mer pengar. Då får man ju räkna med, jag vet inte vad det kostar en guide. Det beror på, ofta så betalar man för guide och sen bärare, om man vill ha bärare också. Så det blir väl en liten slant. Det blir ju inte 5000 kan jag säga. Det blir nog mer än 15-20 000 för 2 veckor. Det tog mig ungefär, jag tror det tog 11 eller 12 dagar den här vandringen för mig. Och det tog jag väldigt lugnt. Jag tror jag skulle kunna gått den på 8-9 om jag skulle pressas lite. Men man ska ha lite semester och ha lite gött också. Och sen så kan man gå längre efter man har passerat höjden, kan man gå längre. Fortsätta, ja, väldigt långt ner. Men det känner jag, när man har, målet är ju nog att komma högst upp. Och sen så när man är på väg ner vill man ju bara, då är man bara sugen på att komma tillbaka till civilisationen. Ja, det är väl en liten sammanfattning. Men ni får gärna ställa kommentarer och frågor. Jag har en guide jag kan rekommendera. Som jag använder inte honom. Men jag träffade några tjejer som de var väldigt nöjda med honom. Jag har han på Instagram, så det är bara att kontakta mig om ni vill ha hans uppgifter. De hänger fortfarande i Pokhara. Ser jag på Instagram. Han var väldigt, väldigt trevlig. Jag pratade lite med honom. Men alltså, det är vad man kan göra i Nepal. Man kan ju, dels kan man boka en tur, men man kan också bara boka en guide. Man kan kontakta guiden direkt. Så man behöver inte gå en tur, utan man kan, ja, om man känner sig obekväm så kan man bara boka en guide. Det var väldigt många som gjorde det. Det enda som inte hade gjort, gick med en guide, det var den här dansken. Dansken som inte gick med guide. Annars, alla jag träffade på turen hade hyrt en guide. Och vad det kostar vet jag inte. Jag kan tänka mig att det är en del. Det är ju ja. Men nästa gång jag är i Nepal ska jag gå Everest Base Camp. Men då, ja, får se om jag går själv eller om jag går med en guide. Det beror nog också, tror jag. Guide är också, som sagt, den dansken hade det då, han som då hade guide med sig, det hjälpte ju ingenting. Men har man en bra guide, då kan de ju kanske avgöra om du verkligen ska gå högre upp eller om du ska stanna. Jag är ju ingen expert på höjdsjuka eller höjder. Jag gick ju bara på magkänsla. Och hade jag ont i huvudet, jag fick aldrig ont i huvudet. Så det var ju lugnt. Men så fort man får ont i huvudet, då behöver man nästan bara springa neråt. Liksom. Då är ingen idé att pressa uppåt. Men det var nog den sammanfattningen. Jag har letat efter en bra plats att få sammanfattning på. Och här var ganska bra. Så, i nästa video, då är vi i Uzbekistan. Där är vi i denna videon också. Men, ja. Det är lite mer modernare här, skulle jag säga. Här är nästan bara betalade kort. Men vi ses i nästa video. Och då är vi i Uzbekistan, sagt. Vad vi gör. Ja, det är en evig fråga vad vi ska göra. Men till dess, ha det bra. Och bli sugna på att vandra, kontakta mig så kan jag komma med lite tips. Och kanske till och med rekommendera den här guiden till er. Ja, kan jag kanske lite med länka hans Instagram i beskrivningen. Det blir jag nog glad för.
Men vi ses i Uzbekistan nu då. Ett nytt land. Land nummer 70 på ordningen. Se. Ja. Ha det bra. Ciao.